Vi ska spela in sidbyte. Låna 3 bollar från Freds korg. En variant eller ett sätt att köpa ett rack, det är ju att köpa ett rack som man tänker, ja, men tar jag i lite i överkant så kan jag växa med detta racket. Jag råder er att tänka lite annorlunda, för att då har vi ett rack som antagligen kräver ganska mycket av er och belastar om vi inte kan utnyttja det rackets egenskaper. På tok för många har ett för avancerat och styvt rack och kanske till och med som är för framtungt utifrån vad man kan utnyttja med sin teknik. Vad ett styvt rack eller ett för framtungt rack kan leda till om man är ny och inte är van vid belastningen är skador på lederna. Så ett instegsrack som har lägre tyngdpunkt, som är mjukare, rekommenderar jag att börja med. Så gå inte i den här fällan att nu köper jag det här racket och sen är det bra med det så kan jag ha det livet ut. Det är ju också så att racken varar inte för evigt. I den här kärnan så är det ett skumgummi eller ett evagummi och det mattas ut med tiden. Så ni kommer känna stor skillnad på ett rack från att det är nytt till bara kanske 5-6 månader efter om ni använder det mycket och spelar mycket. När vi är vid nät så har vi racket över nätkantsyd för bollen kommer i nätkantsyd. När vi är här nere, allra värst, den som har pistolen här nere i hölstret, tänk om vi får en backhandvolley härifrån, då ska racket först upp, vi lägger väldigt mycket tid på att bara få dit racket och sen ska vi dessutom slå. Är vi här redan så sätter jag upp stoppskylten där. Samma på forehandvolley om vi är här nere. Vi går härifrån. Jag hinner nätt och jämnt få upp racket där jag ska vara i min förberedelse innan jag ska träffa bollen. Utan när vi är vid nät, för det första så har vi vikten på främre delen av foten, men racket går från bröstkorgen ut och jag håller det mittemellan här så jag har lika långt till forehand som till backhand. Och jag håller med båda händerna här framme, dels för att avlasta men också för att hela tiden vara stabil. Där, jag får in vridningen dit. Dit. In. Ja. Väldigt många av mer avancerade spelare har ett tunnare grepp för att man ska kunna tilta racket och lägga om det så att man får mer vinkel på racket. Man tycker man får mer känsla, man känner av racket bättre. Men då är man på väldigt avancerad nivå skulle jag vilja säga. Rekommendationen för nybörjarna, nya till padden, och det duger väldigt långt upp i nivåer, det är ju att jobba med ett neutralt grepp. Och ovanpå det så ska vi göra ett grepp som ger lagom belastning i själva greppet. Vad är lagom tjocklek då? Jo, ungefär att vi får in ett finger här emellan. Ungefär, tycke och smak. Har vi ett tunt handtag och vi behöver klämma åt mycket för att racket ska ligga fast i handen, så spänner vi underarmen väldigt mycket och över tid så kommer det bli en stor belastning och mycket problem med armbågarna. Paddelarmbågar, tennisarmbågar kommer härifrån som sen kan gå upp i axeln. Framförallt tycker jag att ni ska testa er fram i olika tjocklekar tills ni känner att men det känns bra. Det ska inte göra ont, det ska inte kännas ansträngt, det ska inte spänna i armen efter ni har spelat, för det är någonting som är galet. Om vi tar en kik på mitt rack. Jag står ju ofta som tränare, det kan bli många bollträffar på en dag. Jag har en antivibrationslinda under som är av märket Noene. Och det rekommenderar jag i princip alla att göra, för det är en väldigt, väldigt bra linda och det är osponsrat från min sida. Sen har jag en overgrip över som jag bara lindar så hårt jag kan, och den här lindan har suttit på så länge jag har haft detta racket. Och sen så har jag ytterligare en overgrip över som jag lindar ganska hårt. Och jag behöver göra det idag för nu är det en ny arbetsvecka. Så jag lindar på. Jag ser ofta att det hamnar väldigt, väldigt långt bak här. Jag förstår grejen, det är för att vi får mer tid på oss att så kallat leka målvakt och skydda väggen. Men det gör ju också att när vi ställer oss här så kan vi i princip inte använda bakväggen, för att så fort bollen rör väggen så är den för långt ifrån oss. Så längre in, vi har vår berömda skarv mellan panel 1 och 2 här.
Här förhåller vi oss till bakväggen så att när vi väljer att släppa bollen, vi har tid på oss att öppna upp, komma bakom bollen, släppa fram här. Här, in, hit. Där. Den chansen går vi miste om vi står för nära bakväggen. Och vill ni nu på riktigt lära er att spela paddel och njuta av paddel, så släpp bollen i väggen. Skydda inte väggen, för ni blir inte bättre spelare på sikt genom att stå och försöka undvika att bollen träffar väggen. Då är det mycket bättre att det blir lite fel, men att vi i alla fall har gjort rätt beslut i bollen. Hur vi håller i racket. Jag skulle rekommendera att ni går ungefär så att racket är kant till kant med handen. Jag själv har hamnat här nere i mitt grepp. Jag får ju lite mer handled, lite mer känsla så här. Håller jag väldigt kort här så blir det stelare. Men är det något jag hade velat ändra på, jag har gett upp eftersom jag inte har några ambitioner som spelare, så är det just att hålla racket lite längre upp. Jag tror det hade belastat min arm mindre och framförallt hade gett mer stabilitet i min backhand. Yes. Det händer att vi glömmer att den här bakväggen är spelbar. Så när bollen hamnar bakom oss så gör vi allt vad vi kan för att slå den i den riktningen. Alla möjliga varianter. Så istället för det här, kasta den Johan, så gör vi det här. Kommer bakom bollen. Så spelar vi paddel. One shot. Uteslut att använda alla typer av löparskor. De skorna är gjorda för att gå framåt när kroppen är i rörelse framåt och ge dämpning. Och dämpningen gör att skon är lite högre. Och en högre sko ger mer instabilitet i sidled. Paddelskor är plattare, vilket gör att skon är mer stabil än andra skor när vi jobbar i sidled. Och det är väldigt viktigt för att inte i onödan hamna med vridningar och vrickningar. Det finns ju lite olika matttyper. Det här krullgräset som det är ett varumärke som heter Mondo. Det är mer friktion i det så att det är liksom stummare. Då finns det sulor som inte har lika grovt mönster som gör att man får lite mer kas. Så det finns skor nu som är avsedda för krullgräset och så vanliga mattor som är, där det är lite mer sand i som ungefär denna då. Spelar ni alltid mer eller mindre på samma anläggning, har jag favoritbana, köp skor som är anpassat för det gräset, så kan det också hjälpa er. Och de stora skomärkena har samma modell fast med olika sulor som man kan välja mellan. Så jag tycker och uppmuntrar er till att ställa upp i en så kallad standarduppställning eller tennisuppställning när ni servar, vilket innebär att ni håller alltid och spelar alltid den diagonalen som servare dit serven går. Vilket då är motsatta varianten är den här australiensiska uppställningen där man alltid håller sin sida och ibland får den långa löpningen fram till nätposition. Den där långa löpningen gör ofta att man hamnar snett i banan och i fel position. Vad jag menar med den långa löpningen, det är om jag spelar med en kompis som är min backhandspelare, jag spelar på forehandsidan, men jag servar härifrån i backhanddiagonalen, så ska jag ju fram ända dit för att täcka min nätposition. Men om vi då hade switchat här så att min kompis spelar där, så har jag inte alls lika långt till min nätposition. Detta leder till att jag ofta ser det här. Jag servar härifrån och sen hamnar jag bara här ute. Och det har väldigt mycket yta att spela på. Mottagaren, returneraren, har också mycket vinkel på mig här framme för att jag inte hinner hela vägen fram. Vi servar med målet att behålla nätposition. Jag tycker det är jätteviktigt att man både som tränare men också som spelare eller konsument av allt material som finns, att man förstår utvecklingstrappan. För att världsstjärnor spelar på ett visst sätt, håller racket på ett visst sätt, har ett visst typ av rack, ändrar greppet, vad det nu må vara, så innebär det kanske inte att det är så man ska spela, utan det är många steg
innan de här grejerna ger effekt. Vi får bygga upp oss och bygga upp vår teknik och sen så kan vi börja göra justeringar som gynnar oss. Likaså när vi är vid nät, att vi inte hamnar här av lite olika anledningar. Vi får minimalt med reaktionstid och har svårt att få fram träffen och få kroppen med i volleyn. Plus då att det är enormt mycket yta bakom oss att bli lobbade på, så vi blir känsliga för den. Så förhåll er till nät lite längre ifrån och sen lär er att möta bollen in. Tutti Ballotti. Hoppas de här tipsen hjälper er nu och så hoppas jag att vi ses i hallarna. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Ge en tumme upp om ni gillar det här så skapar vi mer innehåll likt detta. Lycka till! Fan, het idag alltså. Sicken formtopp. Vi har bränt skjutet. Vi får göra så. Så ingen grepplinda här. Jo. Tada! Lång är en sån här grepplinda. 5 meter. 5 meter? 90 centimeter faktiskt. Så jag lindar på. Så när vi har vecklat ut hela lindan så kommer starten in oss så att säga. Så att vi måste börja med att veckla ut hela lindan. Vi tar bort skyddsplasten så här oftast. Så här lite klister här på tippen som vi tar bort. Jag sätter alltid lindan på start på sidan här. Det kan säkert göras precis hur som helst. Det är bara att det har blivit min vana. Och med det så blir det helt fel mentalt om jag inte gör så. Ni kan ju gärna tipsa här nere i kommentarerna hur ni startar. Och sen lindar vi på. Jag lägger min linda hyfsat kant i kant, lite ovanpå. Så att jag inte får dem för tjock. För vill jag ha ett tjockare grepp bara på en linda så kan jag ju lägga dem mer omlott. Men jag gör inte det. Det får man bara lära sig själv känna. Så jag kan göra det ibland om jag behöver variera greppet. För det kan vara ett litet tips för er som står mycket på banan som tränare. Att ibland ha ett tjockare grepp och ibland ett lite tunnare grepp för att ha variation. Det kan hjälpa till så att vi inte får samma belastning hela tiden. Ja. Sen är det ju då, de tvistar om hur man avslutar linningen här uppe. Vissa får utslag av när man fortsätter upp här, men det har faktiskt sin funktion när man fortsätter upp över rackethuvudet. Nu ser jag här ganska mycket linda över eftersom jag inte lindar den så tätt. Och då är det inte svårare än att jag... Så, och så ska vi ha den här lilla... Här blir ju till och med en guidning i hur vi lindar track. På köpet kan man säga. Det var inte tanken egentligen. Bonustips. Det är något meditativt med att linda track. Varför ska de göra det här då? Ja, det är väl tycke och smak. Jag tycker ju... Alltså det är ju bra att ha ett bra grepp och att det är klippigt. Jo, det har sin funktion att linda lite längre upp. För när vi håller i racket mellan våra grundslag så håller vi runt rackethuvudet här uppe med den handen vi inte spelar med. Och då får jag ju grepp med den också. Det är inget måste, men jag tycker det är skönt. Sen är det ju så, är det någon som stör sig på att jag lindar upp så kan man göra det för skojs skull.